För nu ska vi lyssna på några andra under en timme. Och det är ju Britt Stakston, mediestrateg, författare och debattör. Och Malin Ströman som är utvecklingsansvarig för SVT Barn Online. Och de ska prata om engagemang, att det är mer än att gilla och att klicks räknas. Att man kan räkna, ja, hur man skulle kunna mäta det. Och nu vill ju de ha på en ordentlig applåd så att de kommer igång. Oj! Ska du komma? Härligt. Tack. Varsågoda. Du får börja, Britt. Jag får börja. Ja, Britt Stakston heter jag. Mediestrateg, debattör, författare. Hur många följer mig på Twitter? Kolla, vad roligt. Jag hoppas några andra vill börja följa mig. Jag skulle inte vara någonting utan Twitter, brukar jag säga. Så är det. Häromdagen pratade jag med Fredrik Wass om det här med, är det för bekräftelse vi finns i de digitala plattformarna eller inte? För mig är ingången det självklara att jag blir så jäkla mycket smartare tack vare er. Att kunna ställa frågor och jobba med engagemang tillsammans är väldigt, väldigt viktigt. Och väldigt kul att få stå här med er tillsammans med Malin som kommer om en halvtimme. Och Malin och jag är väl sådana typexempel på hur man hittas i de digitala plattformarna. Vill du säga någonting nu om hur du... Nej, jag tror jag gör en sån radioövergång. Ja, vi gör en radioövergång sen. Ja, det blir bra. Engagera handlar för mig väldigt mycket om att förstå. Jag vet att vi har en fantastisk dag framför oss då vi kommer få se lysande exempel på att förstå sina målgrupper. Hur många av er jobbar med marknadsfrågor? Så många av er jobbade inte aktivt med sociala medier i jobbet som det såg ut när vi satt här på första rad. Men hur många jobbar med marknadsfrågor, hand upp? Också en hel del. Det är spännande över varför ni är här. Vill ni engagera er eller vill ni få större engagemang runt er verksamhet dagligdags? Jag får väl se på Twitter. Men det här är en väldigt, väldigt viktig nyckel och jag vill börja här. Det här är en person. Det fanns en tid då jag brukade inleda utklädd som Shakespeare. Det gör jag inte idag. Jag har en annan props med mig som jag har twittrat ut också. Den kommer sen. Men det här är ju en person som hade förmågan att faktiskt jobba med det som är den totala framgångsfaktorn i att skapa engagemang. Och det var Shakespeares förmåga att jobba med skapande. Nu sitter ni som publik på ett sätt som hade skrämt slag på Shakespeare, tror jag. För han hade inte kunnat jobba med skapande. Det var ju nämligen så att den centrala delen av publiken i Elisabetanska teatern, den stod ju faktiskt under the stand, under scenen, väldigt nära. De som inte kunde läsa, som hade betalt i sammanhanget ganska mycket pengar för att ändå vara där. Och man byggde skådespelet tillsammans. Det där medskapandet är så oerhört centralt. Nu är det ju så här, jag har er framför mig så här. Men det är lite så som jag förhåller mig till Twitter. Det centrala är över hur vi kan bygga kunskap och engagemang tillsammans. Sen kan man ju tycka att tiderna slås ihop när det dessutom finns en liten rolig app eller en du kan gå in och testa hur shakespearianskt du skriver. Den kommunikation ni producerar är ju tänkt, om det är så att ni vill skapa engagemang och kommer från idéburen verksamhet. Hur många av er jobbar med idéburen verksamhet? Ja, en hel del. Idag handlar ju all kommunikation om att just engagera. Och då är det att se som smörjmedel i de här kugghjulen. Där det handlar om att ha en djup förståelse för att den kunskap som ni vill förmedla, den information ni vill förmedla, det engagemang ni ska skapa landar hos en mottagare. En mottagare som blandar det med sina tidigare erfarenheter. Mixar ihop det till något nytt. Skapar, kreerar nya saker som sedan distribueras. Och det är ju den här distributionskraften som var och en besitter idag som är så oerhört central att verkligen vilja måna om och förvalta väl. Och se att det är så väldigt mycket
som idag är mycket mer mottagarinitierat än sändarinitierat. Och det är en väldig förflyttning, och det betyder att om man jobbar professionellt med kommunikation så måste den lämna utrymme för att hantera det som händer hos er alla i interaktionen. Jag tror att vi alla förhåller oss till en verklighet där vi ändå möter extremt mycket fördomar kring den digitala kommunikationen. Där vi kanske har människor i vår närhet som sitter i beslutsfattande position kopplat till er digitala utveckling. Och som i grund och botten funderar och tycker att det här är jäkligt tramsiga plattformar där folk skryter om sina semestrar. Och alla dessa selfies och så. Jag tror att ni har stött på det i er verklighet. Det är också så att vi fortfarande behöver hantera att det perspektivet också finns i relation till våra målgrupper. Jobbar man inom myndigheter så kommer det fortfarande vara väldigt centralt att förklara om hur resursfördelningen ser ut när man väljer att finnas på digitala plattformar. Vad har det att göra med vårt grunduppdrag? Visst är han söt? Det här skapar förstås engagemang, gulliga bilder på djur till exempel. Det här vore ju en enkel poäng att jobba med. Att ständigt jobba med gulliga bilder om man är polis till exempel. Det här är en blivande polishund. Det här är en status från en sida som bara hanterar hundfrågor hos polisen. Här blir det väl relevant att i de flesta statusuppdateringar ha en hund. Men det vore en ganska enkel poäng för poliser att göra i sin digitala närvaro. Om man inte backade hem till, för varför finns vi i de digitala plattformarna? För polisens del så kan ju en hundstatusuppdatering som lätt får en hel del likes, väldigt många delningar, vara en poäng. Men om man tittar på om grundmålet med att finnas i de digitala plattformarna är att visa polisens arbete, öka tillgängligheten, öka tryggheten i samhället och få in fler tips, så säger det sig själv att det skulle bli fel om man bara jagade just likesen genom att göra de enkla uppdateringarna med de gulliga hundarna. Det här är något som vi kommer fortsätta prata mer under dagen. Insikten om var finns målgrupperna och vem bär vårt budskap vidare. Ett intressant exempel på när man strukturerat vill jobba med att låta människor som redan är aktiva på vår plattform att engagera sig för någonting som kanske inte är så givet att man är så himla intresserad av, såg vi när Aftonbladet stolt, för övrigt här på Waterfront Congress, bjöd in till den första online-sända, helt för online-producerade debatten, partiledardebatten som var. Dagen efter fick vi alla som var här fysiskt på plats, förutom att den livesändes, det här sms:et. Stort tack för att du var med och skapade tv-historia igår. Responsen på sändningen har varit överväldigande. 314 000 tweets startade strömmar och 17 000 tweets är ett gott betyg. Vad var det som gjorde att Aftonbladet faktiskt fick ett rejält engagemang för den här politiska diskussionen? Och man lyckades dessutom med någonting som var lite ovanligt. För vi vet, särskilt när vi har hört Per här innan, att det blir ofta en ganska marginell fråga där man pratar för de redan intresserade. Hampus Brynolf och Twitter Census har ju följt under hela valrörelsen sambandet mellan att politiker följer journalister. Och det är ju så att politiker fanns ju med på Twitter för att just kommunicera med journalister än med väljare. Vilket också syntes för de av er som är bekanta med Twitter Census fantastiskt psykedeliska karta. Så ser vi en aktivitet uppe i det lilla molnet som just handlar om politiker och journalister. Så här såg det ut i de allra flesta debatterna. Vad var det som gjorde att aktiviteten i Twittermolnet såg ut så här för Aftonbladets del? Jo, det var förmågan att försöka engagera genom att just använda dels väldigt strategiskt det faktum att den sände samma dag som det här transferfönstret är öppet. Så att det var väldigt mycket aktivitet överhuvudtaget i sportkretsar. Så när man då låter ett antal nyckelsportprofiler
Erik Niva och Robert Laul vara de som är en del av de som berättar och kommenterar de politiska debatterna, så gör man något väldigt spännande, att faktiskt försöka engagera, att bredda målgrupperna och låta personer som redan finns på deras plattform att tala även om den här partiledardebatten. Och det här är förstås måluppfyllelse för Aftonbladet, när man vill just bredda målgrupperna och engagera även den yngre publiken och inte de traditionella medieelitsmänniskorna som är intresserade av politiken traditionellt sett. Och det här med att inte glömma när vi liksom går loss på virala succéer om vad var det vi ville åstadkomma är så oerhört centralt. En presentation 2014 behöver jag ha med den här, men jag tänker inte säga någonting om vilken extrem framgång det här är. Men vill påminna om att det är 2 års skolbänksarbete från byråerna och företaget som är involverat här. Som har handlat om att verkligen få en målgruppsförståelse. Vad är det för faktorer man vill lyfta fram? Och hur gestaltar man den? Och så får man hela bonuset över att det är en otroligt stor succé och skapa kännedom även hos dem som är långt ifrån att köpa den här typen av lastbilar. Att gå tillbaka till skolbänken och fundera på vad är det vi vill uppnå. Och precis göra det som Per uttryckte, googla som fan och hitta de andra som tycker som ni. Att vi faktiskt hela tiden har människor som agerar på våra frågor. Det här passet kommer att avslutas med att alla presentationerna finns tillgängliga och att vi som har föreläst ger våra tips. Ett av mina starkaste tips handlar om förmågan att vara reaktivt proaktiva. Det vill säga att just agera på omvärlden. Och för att kunna göra det så tror jag att det är väldigt centralt att förstå varför vi delar. Och inte känna oss helt hopplöst nedslagna för det faktum att det vi kommunicerar inte är de här extrema virala hitsen och det är inte gulliga katter och det är inte någonting som man med automatik delar. Vi tänker fel när vi tror att allt som delas handlar om underhållning eller söta katter. Det är så mycket mer. Och det handlar bland annat om, ja, det är underhållande visst, men det är också det som är värdefullt och upplysande. Och det här är ju lite teori på någonting som den stora massan gör väldigt intuitivt. Det vi väljer att kommunicera gör vi ytterst med väldigt stor omsorg till vårt nätverk. Det här är liksom, så fort vi börjar prata om det blir så här konstigt och blir teori och det blir manipulation. Det här är något som man bara gör. Men det görs med en stor omsorg av sitt nätverk. Det är de här mekanismerna som förklarar varför man faktiskt inte vill skicka vidare en Windows 8-folder. För det kommer inte intressera mitt nätverk. Och det här behöver vi hela tiden förhålla oss till. Men att komplettera det underhållande med det värdefulla och det upplysande, det är ju fantastiskt för väldigt många verksamheter. Att vi vill definiera oss själva i det vi delar. Man får en väldigt tydlig bild av vem är jag. Det är också ett sätt att faktiskt välja att definiera sig själv på ett visst sätt. Och det mejslas ut ännu mer i den diskussion du kan få. Särskilt om det är någonting ganska provocerande, då prövas dina kort. Hur väl är du? Hur grundad är du i de frågor du vill driva? Det här är absolut en av mekanismerna till varför vi delar. Vi vill också vårda och förstärka relationer. Det är ju en grundförståelse för att vi idag inte ringer ett par samtal när vi har lite tid över. Utan vi ser till att göra en och annan uppdatering i något socialt medium vi föredrar. Och kan på kort tid nå ut till väldigt många. Och faktiskt någonstans ge en grundbild av vad man gör just idag. Som gör att nästa gång man ses är det en startpunkt för diskussionen. Vi vill sprida ordet om saker vi bryr oss om. Det här är ju en jättemöjlighet för all idéburen verksamhet. Det kommer vi också få höra från Feministiskt initiativ. Det är en av grundmekanismerna till deras framgångar. Vi vill också vara en del av ett sammanhang och få bekräftelse. Det finns studier från Harvard där man har delat in en stor grupp. Ni halva får inga likes på det ni gör och ni får likes.
Ni som inte har fått likes kommer gå härifrån och känna er som ni finns i ett tomt vakuum och ingen kommunicerar med er. Medan ni som har fått likes kommer känna er väldigt stärkta och också kommer vilja att fortsätta kommunicera med den individ, det företag, den organisation som har kommunicerat tillbaks till er. Här tog jag bara med en typisk tweet om man följer mig som kan vara av relevans, för att jag tror att man kanske följer mig för att man vet att det finns en del sådana frågor som till exempel näthat som jag funderar mycket över. Då är det här en typisk tweet som kan vara relevant. Det här med att se mig i det sammanhanget och faktiskt göda konversationen på det här sättet är ju inte så att det gör att jag kommer skicka mindre tweets som nätaktivisterna, eller hur? Det här var väl en fin liten tweet att få som svar på det. Och det här ska vi inte underskatta. Det här, om du går in på vilken random Facebook-sida som helst på ett företag idag. Vi får ändå förhålla oss till Facebook fortfarande med de över 5 miljoner svenska användare som finns. Som den infrastruktur för att hantera logistiken i vår vardag som den plattformen är. Så är det här man missar. Att faktiskt inte göda konversationerna. Det kommer vi också få väldigt bra exempel på i eftermiddag. Precis den här förmågan att göra det. Men jag vill också ta med ett exempel på hur man kan använda de som faktiskt väljer att följa en. Som kommer så nära. Så är det klart att man behöver göra tydliga kanalvalsstrategier. Alla på alla plattformar har inte samma funktion i ett kommunikationsarbete. Men man kan nog verkligen landa i att för Facebook kan man nog använda nyckelordet nära. Det är på något sätt dina målgrupper som har valt att följa dig i sin vardag. Och det där är ju en sån tillgång. Man kan vakna tryggt och känna att här har jag x antal, 100 eller tusentals personer som faktiskt är en kunskapsbank eller som kan hjälpa mig i vissa situationer. Rättviseförmedlingen förtjänar att nämnas, förstås som inspiration om hur man faktiskt redaktionellt kan jobba med de digitala plattformarna. De är absolut fantastiskt duktiga på det. Och här är ett exempel på hur man faktiskt råkar ut för att i relation till att de har kommenterat hur det ser ut i lekkataloger. Igår skrev Danska Tidningen om att vi på Rättvis tycker det vore mer rättvist om även leksakskatalogerna bättre speglar alla oss som bor här i Sverige. Hela deras svar är så fyllt av hur de hanterar de här plattformarna. Några av deras läsare hittade hit till vår Facebook-sida. Hej hej! Och markerade sitt ogillande genom att ge oss dåliga recensioner på sidan. Det är såklart ett helt rimligt sätt att säga att man inte tycker om något. Men vi vill ändå passa på att påminna alla rättviseförmedlare om att ni också är välkomna att skriva vad ni tycker om rättviseförmedlingen och betygsätta oss här. Det här är ett oerhört respektfullt sätt att be om hjälp och samtidigt så går man inte ut och skriker bara kolla vad dumma de här är. Utan man är väldigt medskapande i en enkel förfrågan. Kan vi inte balansera det här? För här är några som upptäckt att de vill utnyttja den här mekaniken som finns att skriva dåliga recensioner om oss. Efter någon dag kommer förstås den stora tackposten med det antal, dryga 568 eller vad det står där, som har valt att skriva en positiv recension. Och förstås med en väldigt typisk rättviseförmedlings sätt att svara eller förklara vilka stjärnor man upplever att människor är som har hjälpt till. Och det här är ett sätt att skapa engagemang, att hela tiden känna att man blir sedd och man blir bekräftad. Och det här startar i varje missad gilla en statusuppdatering som ni har fått och inte tagit hand om. Och det man behöver förhålla sig till förstås är ju det fantastiska faktum att de allra flesta är ju faktiskt tysta läsare. Grovt sett brukar man ju prata om internettjänster att 90% är tysta läsare. 9% kommenterar och delar och 1% skapar eget innehåll. Det där ser ju lite olika ut för plattformarna. Det finns lite annan fördelning på siffrorna om ni kollar på svenskan och internet. Där man ändå har tittat på 3000 personer som har fått skatta det här. Men det är helt klart så att det är väldigt många fler som läser än som skapar innehåll. Och det är ju de man ska tänka på som också
ser och noterar att här inte sker någon interaktion och därmed inte kommer känna en större lust att interagera vid något senare tillfälle. Man såg också att den här rättvise statusuppdateringen tror jag bara hade likats 240 gånger eller något sånt, medan det var över 560 som faktiskt hade skrivit en recension, som hade gjort någonting. Men i grunden kan vi ändå se att det är 80-20-principen, att 20% skapar och gör och 80% följer, det behöver vi förhålla oss till. Men när vi pratar virala succéer och vad som är framgång så måste vi ju backa hem till de personliga kontakterna. Det ser vi också i svenskarna och internet. Vad är den primära källan till underhållning och information? Personliga kontakter skattar människor på en skala från 1 till 5. Den kommer före internet. Det nya är ju att internet kommer på andra plats för både information och underhållning. Vi tenderar ju särskilt på sådana här dagar att kanske uppleva oss som tvärdigitala. Men faktum är ju att den största delen av dygnet tillbringar de allra flesta fortfarande i att just det vi har upplevt och det vi väljer att förmedla på nätet tar vi ju i det fysiska samtalet också. Så det mötet är ju fortfarande oerhört centralt. Och det är de personliga kontakterna, det är den personliga, det är det snacket också som fortsätter driva så fort det är virala succéer och så. Snackisen, spekulerandet runt hur 17 gjorde de egentligen med The Epic Split till exempel. Så det är en väldig faktor att förhålla oss till. På samma sätt som vi behöver förhålla oss till det här. Att det är väldigt mycket som inte är synligt, men det är digitala närvaro. Att bli det här smörjmedlet i de här kugghjulen gynnar ju perspektivet av dark social. Det faktum att vi faktiskt talar om det vi ser och engagerar oss i på nätet. Inte bara i det fysiska mötet utan också i en-till-en-meddelanden. Den här trafiken som man inte vet var den kommer ifrån. Det finns ju sådana här tester där man har sett att så fort Facebook-downtimen är lång så är också det en lång tidsperiod och det är väldigt lite dark social-delningar på tidningssajter och så. Det där är ju spännande att titta på. De av er som jobbar med sånt här sitter säkert på lite olika siffror. Det finns allt ifrån 20-60% dark social. Det som faktiskt leder till att er digitala kommunikation ändå bärs vidare fast i e-post. Som ju för övrigt också, inte bara som vi hörde i keynote-speaken inledningsvis idag, utan också i Sverige ser vi att e-posten fortsätter att växa. Det syns i svenskan och internet. Och för att knyta ihop med Pers tal innan så är det ju att påminna oss själva vad som gör engagemang handlar förstås om. Om jag ska koppla tillbaka till det här så har jag haft förmånen att träffa Jesse Jackson som jobbade med Martin Luther King i just medborgarrättsarbetet. Och fick chansen att ställa ju den coolaste frågan man kan ställa, tycker jag. Och det var att få ställa frågan till honom om vad sociala medier hade betytt för dem i medborgarrättsarbetet. Och det här var en jättevarm dag, Jesse Jackson var trött men hans ögon glittrade till. Och så gav han tre horribla exempel på händelser som världen hade mått bra av att veta kontinuerligt. Och så sa han att the barriers would have come down sooner. The change would have come sooner. Sen lyfte han, precis som Per sa, det faktum att vi har ju faktiskt inte ens löst frågan än. Men det han gjorde och anledningen till, inte bara för att knyta ihop säcken med det Per pratade om, anledningen till att jag har med den här bilden är hur han så betonade dels Martin Luther Kings förmåga att kommunicera, självklart. Men vårt behov av att mötas fysiskt. Men vi förstår så väl när vi ser den här bilden att de människorna som kände ett engagemang och som kände ett hopp och kände en rimlighet i att ja, vi är alla lika värda oavsett vad vi har för färg på vår hud. När de kom hem i sin ensamhet så var det nog svårt att dagligdags känna den här styrkan. Att det hade betytt någonting för processen om fler människor hade kunnat dela den här upplevelsen. Och efter morgonens keynote så är jag lite nedslagen över övervakningsaspekterna och så. Det tror jag vi alla känner. Men vi måste vända det till en enorm styrka i när 3 miljarder människor är sammankopplade så finns det en del problem som vi tillsammans kommer kunna lösa. För att det finns en sån orimlighet. Det här är en av frågorna. Det andra kan handla om de ojämna inkomstskillnaderna. Det är klimatfrågorna och en mängd perspektiv.
där vi absolut måste tro på vår förmåga att förändra saker och ting. Och då vill jag återkomma till den här reaktiva proaktiviteten. Den här förmågan att faktiskt inte sitta på sina höga hästar och tro att man har uppfunnit allting själv. Och att allt måste vara våra egna idéer, skapa det här och nu, få dra igång människor. Det är det som är the holy grail i kommunikation. Att faktiskt se att det handlar om den här förmågan att vilja lyssna på det som händer i omvärlden. Och då tänkte jag avsluta med några exempel. Det här är ett av mina favoritexempel. Det här är Olivia, 17 år, som i januari idag, i år skickar ut en tweet när hon sitter pressad av en mängd prov i skolan. Hon har 100 följare på Twitter och skriver: "Denna går ut till alla elever i gymnasiet 11. Hur känner ni kring skolan? Alltså helt ärligt, berätta om skolan och framtiden och utbildning." På 20 minuter får hon så många svar som hon aldrig har fått tidigare. Så hon bestämmer sig för att göra något som vi här inne kan kalla för att hon börjar redaktera Twitterflödet. För hon vet hur man gör. Så hon säger: "Elever, ni får gärna tagga era tweets med typ Björklunds skola eller något. Så vi kan samla, dela med oss, visa för alla vuxna vad skolan innebär för oss." På ett dygn blev det 2-3 tusen tweets. Och den här typ Björklunds skola blev Björklunds skola. Och det som hände var förstås, vi vet alla att skolan är ju en hel lärarkår som har liksom formerat sig och byggt upp en stolthet och hanterat mediedrev mot lärarkåren i sig. Fick Aftonbladet att förändra skolraset, som väl var en hashtag där man hade bestämt sig för vad man ville hitta, till skolgranskning. Lärare plockade upp hennes tweet och skickade vidare, pingade in medier. Det vill säga skrev en tweet där man adresserade den till medier för att få frågan uppmärksammad. Olivia jobbade stenhårt den här första kvällen med att gå in i flödet och säga: nej, det här ska inte vara partipolitik. Ungdomsförbunden kom snabbt in förstås. Det här ska vara en plats för oss unga att diskutera frågan om skolan. Socialdemokraterna hade samma dag faktiskt gått ut med jättetoppbanner om att skolan var valfrågan nummer ett. Det här är att vara reaktiv, proaktiv i sin enkelhet. Att man väldigt smart och väldigt relevant uppmärksammar alla sina medlemmar att följa den här diskussionen. Alldeles självklart, jätteenkelt sätt att vara reaktiv, proaktiv. Och lära sig någonting av den diskussionen förhoppningsvis. Kanske få en idé om vad man ska lyfta fram i den egna, i hur man själv beskriver sin egen skolpolitik och de förslag man har. Olivia intervjuas i Ekot, får ge sin syn på den svenska skolan och hon får ett telefonsamtal från Gustav Fridolin som också är reaktiv, proaktiv, men inser att det kan lätt upplevas som att man går in och kapar flödet, men ber om lov och frågar om det är okej att skicka in den här tweeten i flödet. Vilket han förstås fick okej till och i... Det här följdes senare av media. Så här såg artikeln ut som plockade upp det faktum att Miljöpartiet bjöd in till den här skolträffen. Skolträffen skedde någon månad senare och det kom ett 25-tal elever och handlade lika mycket, man kan läsa protokollet, det finns tillgängligt. Det handlade lika mycket om att presentera sin politik som att faktiskt få inspel till den politik som man ville lägga fram och de förslag man hade. Olivia var förstagångsväljare. Hon säger själv så här om det hela: "Jag hade inga som helst förväntningar när jag ställde de här frågorna om skolan till mina följare. Jag var inte beredd på att någon dag senare sitta på Sveriges Radio i riksdagen för att lyfta twittrande elevers perspektiv och åsikter. Att några tweets kan ge mig som gymnasieelev tillgång till annars ganska slutna makt och medierum tycker jag säger rätt mycket om hur sociala medier och ungdomar kan påverka samhället."
Jag gillar hur de här två partierna hanterade det. Det finns säkert jättemycket mer att göra. I sin enkelhet visar det vad reaktiv proaktivitet handlar om. Det här är det som man sällan har utrymme för i idéburna organisationer. Det här är varför man kan se att en kampanj som Kony 2012, som man absolut kan ifrågasätta på de flesta sätt, men det är en fråga som satte frågan om barnsoldater, satte fokus på den frågan. Det ger ju en möjlighet för de traditionella organisationerna, Rädda Barnen och andra, UNICEF, som jobbar med den här frågan, att faktiskt gå in och tala om, det här gör vi med den här frågan. Det här har vi gjort i 40 års tid för den här frågan, eller vad det nu kan vara. Man blir relevant i det läget, man kan jacka in sin egen verksamhet när en fråga blossar upp. Men det här är en jätteutmaning. För att man ofta vill skapa den egna verksamheten utifrån de egna idéerna och förbiser den här möjligheten som de digitala plattformarna ger. Det som är viktigt är också den här förmågan att kommunicera. Och låt oss titta på ett annat exempel som verkligen visade det. Det var ju klamydiabrevet som i valet 2010 kan vi nog säga kostade alliansen majoriteten. Den allra sista veckan då allt mediefokus och allt faktiskt kan avgöras. Så den här bloggposten från Emelie Holmqvist om sin mamma Annika. Som om vi var hemma i september 2010 så har vi sett mamma Annika. För hon intervjuades i landets alla medier. Direkt efter debatterna var hon i studiosarna också och kommenterade vårdpolitiken. Den här kom, den var äkta och det är en väldigt central faktor. Det var en berättelse som många andra kände igen sig i. Stilistiskt briljant, extremt berörande och tajmingen förstås. Allt det är centrala faktorer för att lyckas. Emelie intervjuades i Sveriges Radio och säger: det var oväntat att jag som enskild individ kunde ha den påverkan, men det är ett tecken på att demokratin fungerar och visar också på kraften i nya media. Vem som helst med lite talang i formuleringarna kan få fram sitt budskap. Det här är ju lite jobbigt. För vi kan inte överlämna demokratin bara till de som kan de tekniska verktygen och som har förmågan att formulera sig. Samma vecka som Olivia visste precis vad hon skulle göra med Twitterflödet blev jag uppringd av Vanessa, också 17 år. Det här är inte självklarheter för alla. Hon ringde för att fråga mig, hur funkar hashtaggar? Hennes morbror sitter nämligen i samma fängelse som David Isaac. Och hon ville veta hur 17 kan få ut budskapet om min morbror. Hon kunde inte tekniken. Så det här är en faktor vi måste beakta. Det är inte så himla idealistiskt och fint. Bara för att vi kan tekniken så kommer allting lösa sig. Det finns fortfarande en massa parallella strukturer. Och vi får inte bli historielösa. Vi måste fortfarande koppla ihop det med det andra, det gamla folkrörelsearbetet. Vi ser att den arabiska våren, alla de aktörerna nu säger, varför organiserade vi oss inte? Gammal och ny kunskap måste mötas. Och för att lyckas så behöver vi fan i mig vara äkta och inte fake. Och det är liksom en sån faktor vi måste våga jobba med. För det äkta är så mycket coolare. Fejkandet har vi sysslat med i alla årtionden som reklamen har funnits. Då vi till och med fick det coolt att röka. Det där vet vi. Och därför är det äkta det som vi behöver fokusera på. Och när Tommy Nilsson börjar följa mig på söndagskvällen, då blir jag förbannad. För att jag vet att när Tommy Nilsson börjar följa mig en söndag, då går ju Red Alert igång direkt hos mig. För jag fattar att nu står jag på någon Twitterlista över influencers. Det är någon kampanj på gång här. Och det att SVT plockar upp det här är förskräckligt. För det är det här medierna ska göra. De ska inte plocka upp sånt här, för sånt här snurrar bra ändå. Och vi fick ju också veta sen att det handlade om lansering av en mjölkchoklad. Och Tommy Nilsson skämdes för det hela. Och reklamaktörerna säger, vi gjorde vårt jobb som reklamare. Ett garv på en trist måndag. Det här är inte bra grejer. Det här är inte vad vi ska använda vår kommunikationskunskap till. Vi ska se till att fler lär sig kommunikation. Och vad kommunikation verkligen betyder. Och de digitala plattformarna. Det roligaste med det här, det är ju faktiskt att man också kan vara reaktiv, proaktiv när det gäller den här typen av kampanjer. Vilket AIK gjorde som briljant kuppade det hela.
och faktiskt fick Black-kampanjen att avslöja sig mycket tidigare än vad det var tänkt. De var proaktiva på en struntkampanj för en choklad, vilket är ett roligt exempel på att cirklar sluts ibland ganska snabbt. Det här är vad vi har att förhålla oss till, att vi alla som medborgare, konsumenter, väljare, kunder har väldigt höga transparenskrav. Det är ju en jättemöjlighet att på något sätt visa i ett KNI 2012 sammanhang vad är det vi har gjort på UNICEF för barnsoldatsfrågan. Det var väldigt transparenta. Vi har väldiga kunskapskrav och vi söker information. Vi törstar efter kunskap. De 35 miljoner svenska Google-sökningarna varje dag visar ju verkligen det. Och vad är det vi hittar då? Vad är det för frågor vi kan agera på? Att vi förstår som kommunikatörer vad det betyder med alla människors starka nätverk. Och man behöver inte ha 15 000 Twitter-följare för det. Det kan handla om 100. Men det handlar om det nätverk som varje individ besitter. Och att vi vill ha inflytande. Och vi är väldigt värderingsstyrda, så vi tycker om, vi lever i en politisk tid. Det kommer vi få se exempel på. Och vi behöver verkligen förhålla oss till det, att då vara tydliga med vad vill vi? Vad står vi för som företag, organisation, som individer? Vad är vår vision? Vart vill vi? Och att då jobba med det medskapande. Om ni inte har lyssnat på PewDiePie sommarprat, så lyssna på er det, så får ni en läxa i och en bra folkbildning om vad medskapandet handlar om. Jag tror att han säger tillsammans med väldigt, väldigt många gånger. Tillsammans med sina målgrupper är ju nyckeln. Och man behöver ha den här förmågan att omfamna när saker och ting dyker upp i sin omgivning. Och det kan komma från de mest oväntade håll. Vi har det här faktumet att i Härnösands domkyrka inför kyrkovalet så målade någon trappan i regnbågsfärgerna. Här har vi domprosten som kommenterar det om varför man tvättade bort det, för att det finns förklarat det om att färgen också säkerligen hade kladdat av sig och för att man helt enkelt inte fick det av, den är väl säkert så skyddad som den byggnaden är också, domkyrkan. Men det gav dem en idé och de bestämde sig för att producera en regnbågsmatta. Och en matta som då tog ett år att producera och som ligger där oerhört vackert mitt i domkyrkan. För att man agerade på en fråga som faktiskt var ett gyllene tillfälle för domkyrkan att en gång för alla faktiskt lyfta upp en fråga som kanske under århundraden ibland har ifrågasatts om det här verkligen är en struktur som omfamnar alla människor och är för människors lika värde. Det här var en chans att agera på den frågan och man gjorde det för man hade fått den här starka signalen från omvärlden. Sveriges minsta domkyrka har Sveriges största hjärta, som Mark Levengood i Härnösands domkyrka när Sveriges längsta matta invigdes. Och det fantastiska är att det här har man tagit vidare. Så här har jag min jättetjusiga, kolla, nu säljer de här mattorna. Det har blivit en verksamhet där man säljer de här fantastiska regnbågsmattorna. Och 100 kronor av intäkterna går till ungdomar i byn i projekt, eller i Härnösand, förlåt, jag menade inte by, staden. Detta kommer bli ett famöst citat. Men kring HBTQ-frågorna, oerhört viktigt och ett fantastiskt exempel på hur man har den här förmågan att omfamna. Det här är ett annat sånt exempel. Hur 17 ska en idéburen verksamhet hantera det fantastiska faktum att det initiativ som började med att ge pengar till välgörenhet med hjälp av att utmana sig själv med den här ishinken och som tar sig vändningen via en ALS-drabbad som därmed dedikerar hela kampen till just ALS, plötsligt sätter fokus, det är en amerikansk kampanj som sätter fokus på frågan i Sverige och intäkter på över 2 miljoner tror jag till ALS och boken som Ulla-Karin Lindqvist har skrivit om som ALS-drabbad får en jätteförsäljningsboom.
Det här är ju svårplanerat, men det här är ju viktigt att omfamna när det här händer och inte avfärda som bara slaktivism att hälla den här ishinken över sig. Den ALS-drabbade intervjuas tillsammans med sin fru och säger att det handlar inte bara om pengarna. Det handlar om att folk googlar på vad är ALS. Och det var en av de mesta sökningarna i Sverige under den här perioden också. Och då tänkte jag avsluta genom att bjuda in Malin. Kan inte du komma och ställa dig på den här som en fin liten brygga över till dig? För vi har ett gemensamt sånt sociala medie-favo-exempel. Ja. Där jag tar min ingång och så kanske du hakar på i övergången när de tar fram din presentation sen. Humans of New York, hur många följer det Instagram-kontot? Några räcker upp handen direkt. Det är ett fantastiskt konto av en fotograf som tar bilder av människor i New York. Från början kan man väl säga väldigt mycket för att visa på mångfalden, på visa på problematik runt hemlöshet. Och han intervjuar dem. Det är ju fantastiskt med Instagram att det har blivit ett sånt textmedium också med fina berättelser om de här människorna som alla får svara. De väljer att svara på en fråga. Här har vi en man som berättar om en relation han hade där det var en relation som han också funderade på att avsluta och sen hade han vid tredje gången som personen hotade med att ta livet av sig så hade personen faktiskt gjort det. Väldigt starka berättelser och visar mycket på mångfalden hos oss människor och att vi alla bär på en historia. Och det här är ju ett konto som på många sätt och vis gestaltar så många organisationers grundvärderingar. Nu har han över 2 miljoner följare. Vid en tidpunkt då han kanske hade 1,6 miljoner följare så fanns det en organisation som såg det här och omfamnade det här initiativet och funderade på vad kan vi göra med ett sånt här, med en sån här person som så adresserar vår kärnfråga. Och det här är organisationen som skickar ut honom. Så han var en månad på världsturné. United Nations grundvärden handlar väl om precis det han gestaltar med sitt bild, sina bilder. Och så har man gjort i nedre hörnet där på den här omslagsbilden på Twitter så står det tydligt att ja, kanske inte alla bilder är exakt i linje med, ja men ni vet, för att friskriva sig så att juristerna skulle bli glada över det hela också. Det här är ett briljant sätt att just göra det här, att omfamna företeelser som finns runt omkring och som agerar på precis samma sätt. Ja, och det tänkte jag fortsätta och vända på den kakan eftersom att Britt pratar från kommunikationsperspektiv och jag tänkte gå vidare från produktperspektiv och tänka oss bortom likesen.